Jag tror att det är många problem i samhället som inte ens skulle behöva vara problem om det var så att vi bara träffades. Jag startade invitationsdepartementet efter att jag hade jobbat som lärarvikarie inom lågstadiet och SFI. Men det var framförallt då SFI-biten som gjorde att jag blev hembjuden till alla mina elever på väldigt många fantastiska middagar och fester. Och eftersom jag var vikarie så kunde jag ju umgås med dem på ett helt annat sätt än en lärare som annars skulle sätta betyg. Jag förstod också att Stockholm var en otroligt mycket mer segregerad stad än vad jag var medveten om. Och att jag helt plötsligt befann mig i en miljö, bara några tunnelbanestationer bort, där jag helt plötsligt var exotisk för att jag var svensk. Det i kombination med att det är väldigt svårt att lära sig ett språk. Mina elever blev inte bättre på svenska för att de pratade aldrig svenska utanför skolan. Och hade liksom ingen svenska att öva med. Och då blir också frågan, var kommer motivationen? Hur lär jag mig det här språket och varför ska jag lära mig det här språket om jag inte ens har någon att prata med? Då gjorde jag helt enkelt så en rast, skrev ut en liten lapp. För då hade jag funderat på, okay, men vad är det jag behöver veta då? Så att, var bor du någonstans? Vad heter du? Vill du bjuda på middag eller vill du gå bort på middag? Är det någonting du inte äter? Vilka veckodagar passar dig och vad är du för telefonnummer? Den här lappen delade jag ut i två klasser som jag hade då, förmiddags- och eftermiddagsklassen. Eleverna fick fylla i den. Jag tog en bild upp på Facebook och Instagram och sa så här: jag har ett gäng SFI-elever som gärna vill äta middag med en någorlunda svensk person någonstans i livet. Som, hör av dig om du är snäll och tycker om mat. Och de då som hörde av sig sa så här: okej, jättebra, ge mig ett konkret datum när du kan och sen så kommer jag para ihop dig med dem. Det var så det började. En liten lapp på ett foto ut i den stora världen som kallas internet. Jag var väldigt spänd. Det roliga var att jag hade själv middag samma kväll. Så att jag hade en middag där Ali och Rovida var på besök. Salomon kom 2 timmar för sent. Så att han kom också, men han kom lagom till desserten. Då hade man redan gått. Men då, det var hemma hos en kvinna från Kamerun, Becky Faith. Och det var mina kompisar Jenny Olof, som dessutom var barnvakt i den kvällen, som hade med sig sina barnvaktsbarn ut till Flemingsberg. Jag var snarare så det som hände då var på kvällen så fick jag se 2 bilder som de hade tagit från den här middagen. Och då blev jag bara så här: wow, det funkade. Och då bara för att det funkat en gång behöver jag inte säga att det fungerar fler gånger. Men det som jag kände och det som jag tror många människor upplever är liksom en värme i bröstet. Och det är liksom, då har det hänt någonting. För att det som invitationsdepartementet bygger på är att det är ingen som ger några pengar. Du ger inga saker. Ja, du liksom serverar en måltid eller du får en måltid. Men allt som sker är bara vad du väljer att ge och vad du väljer att ta emot. Som människor emellan. Ja, men det är ju genom att öppna dörren på riktigt. Du släpper in någon i ditt hem. Och någonstans så är det i Sverige en sån otroligt mycket större gest än vad det är på många andra platser. Också det är där vi umgås. Och att du skapas en helt annan miljö än att träffas på offentliga platser. Man har mycket mer att prata om och människor blir oftast mer bekväma. Och det är väldigt, väldigt roligt att gå hem till andra människor och se hur de har det. Det är framförallt måltiden med betoning liksom på tiden. Att man ger av varandras tid och lyssnar och pratar med varandra. Och sen så finns det ju en massa olika faktorer som spelar in. Är det så att jag vill öva på svenska? Är det så att jag vill se hur en annan person bor? Liksom få ökad förståelse både för hur invandrare bor i Sverige men också för hur svenska samhället fungerar. Lära sig mer om någon ny kultur. Också det här väldigt viktiga, känna att man själv liksom gör någonting, att verka för ett mer inkluderande samhälle. Men också att jag känner att jag är mer välkomnad i Sverige. Och då är det en sån enkel liksom handling att faktiskt komma hem till någon. Det blir så otroligt konkret. Ja, jag tror att det som behövs egentligen och det invitationsdepartementet gör är att vi ser varandra. Men vi träffas inte och vi pratar inte med varandra. Och någonting som jag tycker är typ det roligaste och mest magiska med invitationsdepartementet är att främlingar blir middagsgäster. En person som nu ringer på din dörr, eller vars dörr du ringer på för att gå bort på middag, är någon som kanske satt bredvid dig på bussen.
Och när jag satt bredvid dig på bussen, då var en helt främmande människa som du inte hade en aning om vad den tänker och tycker. Nu sitter ni och pratar i 2,5 timme om allt möjligt. För invitationsdepartementet är bara en påminnelse om att du kan le mot en person, du kan börja småprata med den, du kan bjuda den på middag helt på egen hand. Och att invitationsdepartementet är liksom bara en mellanhand för människor som anser sig inte ha tid till att göra det här. Och som såklart inte, liksom anledningen till att problemet finns från första början är att människor inte träffas. Att då ha liksom olika ambassadörer som har kontaktytor mot båda grupperna gör det sig hela mycket enklare. Men min ambition, eller mitt budskap är ju egentligen snarare så här, se, finns det någon förälder i basketlaget? Finns det någon på min arbetsplats? Finns det kanske någon annanstans i min närhet som jag kan bjuda på middag? Som jag redan har någon koppling till? För att det är ju så vi bygger liksom ett mer inkluderande samhälle genom att vara så i varje dag. Jag kan ju fortfarande tycka att de här mötena sker från första början är helt fantastiskt. För att de skulle inte skett annars. Så redan där är det liksom, för mig är det fantastiskt. Sen är det ju en bonus om det uppstår någon typ av liksom vänskap och fortsatt relation. Vilket det ofta gör, eller det kan ju inte, jag kan inte säga ofta. Men jag skulle säga att inbyggt i middagskonceptet finns ju det här att man gärna bjuder tillbaks. Och att nu känner jag ju dig, så att nu kan vi träffas igen. Eller jag har i alla fall ditt telefonnummer så jag kan ringa och fråga om det är något. Och att det, som, det uppstår någonting där. Men jag vill också verkligen trycka på förutsättningslösheten. Jag tror inte att man kan bestämma att någon ska bli kompisar. Däremot tror jag att alla människor är superintressanta för att prata med under en middag. Och att man får fler människor att delta genom att säga, det här är livet. Om du tycker att den här personen är trevlig att träffa den igen, varsågod, gör det. Men det är upp till dig, jag kommer inte bestämma eller tvinga dig till att göra någonting. Och att det får ni själva avgöra. Det här har inget med invitationsdepartementet att göra. Men att man kan äta gräs. För då skulle det inte finnas någon hunger på jorden. Då skulle det tydligen, alltså det, nu är det någonting i människokroppen som man inte kan smälta, så att kor kan bearbeta men inte människor. Men då skulle det finnas otroligt mycket, då skulle det finnas mat i alla fall.